Nej men hallå där och välkomna till en helt ny video här på Spoozy. Olof är i Norrland, jag är hemma. Jag kör en livestream, eller jag kör ingen livestream, jag kör en video här. På mitt karriärläge med Wolverhampton. Nej. Okej. Det här kommer inte bli en jättelång video, kanske 5-10 minuter någonting, för jag måste sticka sen. Men det kommer fler karriärläge-videos, så var inte rädda, eller var inte oroliga. Ah, andra matchen mot United. Jag mötte City i första matchen. United, VD, Will Norris, det är min andra målvakt, så kan jag inte sälja honom. Borta mot United alltså, det blir inte typ... Oj, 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 Fulham vann mot dem. Då måste vi kunna vinna mot dem också. Så det ska nog inte vara något jättestort problem, inte. Suarez. Ja, det kan bli en tuff start på den här säsongen. För mig alltså. Success kvitterar. Nej... Tråk. Varför måste de vara så elaka mot mig? Men vi fortsätter träna de här. Jag vet man kanske inte ska träna de här just, men... Men nu gör jag det. Ni får gärna kommentera nedanför kommentarsfältet om ni vill... Ja, vad ni vill se att jag värvar för spelare helt enkelt. Så det skulle vara... Jag vet inte vem man ska värva, eller kanske... Jag kollar ju på Alex Vanis, va? Men... Jag vill inte göra exakt som honom, det blir väldigt tråkigt. Ah, vi tar bort det, vi ska inte godkänna någon övergång just nu. Men nu ska vi fortsätta simuleringen här mot Everton i tredje matchen. Och vi ligger sist i tabellen, alltså come on! Okej, hemma mot Everton, vi borde kunna ta den. De har vunnit en och förlorat en, så vi borde kunna ta den här. Kolla här vad det blir i matchen. Jota och Calvert. Ja, 1-1. Det är ändå OK. Wow, 3-1. Oj. Nu vänder det i resultat. Resultatet. Ja, 3-2. Nej, jag tror vi vann. Ja, Jota med 4-2. Så ja, första vinsten i Premier League den här säsongen. Och ja, vi kanske borde ta och värva in en mittback. För det känns ju som att våra mittbackar är helt värdelösa. Men vår budget ser ju inte bra ut. Så jag tycker vi tar och värvar en mittback. Någon billig mittback. Jag vet inte vad det finns för mittbackar. Vad är det här? Wilhelm Gables. Timothy Weah. Eller är det där, vad heter han? Legenden Weahs son eller någonting eller? Nej, men du skojar. Men vi kan inte ha en skada. Vi klarar inte av en till skada. Du skojar. Oj. Det här kommer inte bli en lätt säsong för mig. Oj. Han får vara på bänken då. Oj. Det där kändes för mig som man... Cody. En av mina bästa mittbackar borta i 6 veckor. Fast det är inte jättelänge dock, så det är nog lugnt. Den här kan vi ju snabbspola. Hazard med 2 mål, otroligt fin kille. Vi kanske borde göra ett B-lag, jag vet inte. Ja, jag ska nog lösa det. I nästa video med detta karriärläget ska jag nog kunna lösa... Oj, vad gör jag? Ska jag nog kunna lösa ett B-lag? Det ska jag nog kunna göra. Adama vill de ha. Det kommer vi faktiskt avslå. För Adama är verkligen jätteduktig. Han är väldigt snabb och teknisk anfallare. Så han behöver upp. Jag vet inte ens om vi startar. Jo, det gör vi. Tänkte vi. Nu ska vi träna de här lite. Men som sagt, kommentera nedanför i kommentarsfältet
om någon har tips på en mittback jag kan värva som är kostar jag 10 miljoner, för jag får ju lite coins, eller coins, så jag får ju lite pengar om jag säljer någon som jag inte behöver. Okej, nu behöver jag skicka in min landslagstrupp här. Ja, jag pallar kolla, det får väl vara så. Liverpool alltså, oj oj oj, Liverpool. De ligger över oss med ett poäng. Skytteligan, Walcott och Sigurdsson med två mål, oj oj oj. Borta mot Liverpool, men vi har ju i alla fall klarat av de tuffa matcherna sen då när vi kommer tillbaka. Med en ny video. Ja, vi skippar. Ja, det blir 1-1. Ja, jag orkar inte kolla på de här, men 1-1 mot... Liverpool på Anfield, det är inte så himla lätt match. Men jag kommer snabbsimulera det här. Sen spelar vi någon match och sen så kommer det ett nytt avsnitt imorgon redan. Ja då. Ska vi se här. SK Rapid Wien. Ja. Glöm inte följa oss på Snapchat eller Instagram också. Vi heter SpoozyDogIT där. Glöm inte följa oss där. För där lägger vi ut bilder och grejer när vi lägger upp nya videos och grejer med de här videon. Olof är inte hemma och det är han som har kontot, så vi kommer inte lägga ut några notiser om det där nu. Så blir det. Vi blockerar alla bud för jag vill inte sälja någon. Jag har för tung trupp för det. Så det funkar inte. Ja, precis att gå till Paris. Ja, vi har gjort den sjukaste värmningen i alla fall. Hazard. Hazard till Wolverhampton. Om det är rent på riktigt, då har du ju tappat hakan. Alltså. Ja, nu är... Vi kör en sista match och tränar grabbarna innan... vi avslutar den här matchen helt enkelt, eller avsnittet helt enkelt. Och som sagt, Olof och jag kan tyvärr inte göra någon video på någon vecka, för Olof är ju inte hemma som sagt. Han är i Norrland. Ja. Men... Tack för att ni kollade på den här videon. Legender är ni alla. Glöm inte subba och allt det där. Likea. Trycka i ringklockan. Säg till alla vänner att vi har en YouTube-kanal. Så hörs vi imorgon med en ny livestream och en ny karriärläggsvideo. Hej då!